Lektion 1. Hälsosamma val. Det kommer förmodligen att vara mycket hälsosammare i genomsnitt än personer vars kost innehåller för mycket mat som har höga halter av socker. Absolut. En balanserad kost är avgörande för att upprätthålla en god hälsa. Jag undrar ofta hur vissa individer lyckas konsumera så många söta mellanmål. Det är ett mysterium. Kanske har de utvecklat en smak för sötma som är svår att bryta. Helt möjligt. Det handlar om att hitta den där balansen mellan överseende och näring. Ja. Måttlighet är nyckeln när det gäller att njuta av godsaker utan att överdriva det. Jag tycker att inkorporering av mer frukt och grönsaker kan hjälpa till att tillfredsställa suget. Exakt. Naturens godis är ofta mycket godare än bearbetade alternativ. Låt oss förbinda oss att göra hälsosammare val tillsammans. Lektion 2. Parkeringsvalidering. Jag tror att du kan få parkeringsvalidering från receptionen. Det är ganska användbart. Att bara ta med din parkeringsbiljett till skrivbordet verkar enkelt. Verkligen. Det räddar en från plågan av orimliga parkeringsavgifter. Jag spenderade en gång en mindre förmögenhet på parkering. Det kändes som att jag finansierade ett litet lands budget. Ja, parkeringsskatten är en riktig sak, eller hur? Det är det verkligen. Jag undrar ibland om jag skulle kunna förhandla fram ett bättre pris. Du kanske kan starta en parkeringsavgiftsrevolution. Ja. Ned med höga parkeringsavgifter. Jag kan redan föreställa mig protestskyltarna. Jag skulle vara din lojala följare och vifta med en skylt samtidigt som jag beklagar mina förlorade dollar. Lektion 3. Återuppsättning av varor. Jag är nyfiken. Är det något specifikt du vill att vi ska ta med i återförrådet? Jag tror att det skulle vara klokt att lägga till några hälsosammare mellanmål till listan. En fantastisk idé. Kanske skulle några frukt- och nötblandningar göra susen. Ja. Och kanske några granolabarer för de där stunderna på språng. Perfekt. Jag kan redan föreställa mig att vårt snackskåp förvandlas till en hälsoparadis. Verkligen. Det skulle vara en förtjusande syn, fylld med livfulla färger och näringsrika val. Och det säkerställer att vi inte faller för frestelsen av ohälsosamma mellanmål. Helt rätt. Ett välsorterat skafferi är viktigt för att upprätthålla en balanserad kost. Låt oss slutföra den här listan, så att vi kan fylla på med våra nya hälsosamma godsaker. Lektion 4. Framhäv styrkor. Jag ska betona mina styrkor och ge specifika exempel som stöd för mina påståenden. Det är en utmärkt strategi. Konkreta exempel ger alltid trovärdighet till ens påståenden. Verkligen. Det liknar att tillhandahålla bevis i en domstol. Det stärker din sak. Helt rätt. Det visar inte bara självförtroende utan också en grundlig förståelse för ens förmågor. Jag tror att det är avgörande att formulera sina styrkor effektivt, särskilt i professionella miljöer. Absolut. Det kan göra stor skillnad i intervjuer eller presentationer. Dessutom låter det andra se värdet man tillför bordet. Ja.
Om bara alla kunde lyfta fram sina styrkor lika enkelt som du. Jag kanske borde börja undervisa en masterklass om självreklam. Lektion 5. Nya äventyr. Jag kan inte vänta med att ge mig ut på detta nya äventyr och skapa bestående minnen. Absolut. Varje äventyr är en berättelse som väntar på att utvecklas. Och jag har en känsla av att den här kommer att fyllas av skratt och kanske några överraskningar. Överraskningar lägger alltid till ett element av spänning. Låt oss hoppas att de är härliga överraskningar. Verkligen. Jag föredrar att mina överraskningar är av den positiva sorten, helst med tårta. Tårta är ett utmärkt val. Det gör alla äventyr oändligt mycket bättre. Vi kanske borde ha som mål att hitta den bästa kakan i varje stad vi besöker. Det låter som ett läckert uppdrag. Jag är helt ombord. Här är en framtid fylld av skratt, överraskningar och såklart tårta. Lektion 6. Death Valley. Som ett resultat av denna värme och torrhet klassificeras Death Valley som en öken. Verkligen. Det är fascinerande hur sådana extrema förhållanden ger upphov till unika landskap. Den skarpa skönheten i det är imponerande, även om jag inte skulle vilja bo där. Helt rätt. Det är som ett naturligt konstverk, men man skulle behöva vara mycket försiktig. Temperaturerna kan vara ganska extrema, vilket gör det till en utmanande miljö. Ja. Ändå är det också värd för olika livsformer som har anpassat sig anmärkningsvärt. Naturens motståndskraft kan vara ganska häpnadsväckande, tycker du inte? Absolut. Det är en påminnelse om livets otroliga anpassningsförmåga. Vi kanske borde planera ett besök för att bevittna detta fascinerande ekosystem från första hand. Lektion 7. Historiska uppdrag. Denna historia går tillbaka till de första spanska besökarna på 1500-talet. Fascinerande. Det gamla uppdraget i San Antonio är ganska känt, eller hur? Verkligen. Det står som ett bevis på det bestående arvet från dessa tidiga upptäcktsresande. Jag har hört att arkitekturen är fantastisk och rik på historia. Det är det verkligen. Varje sten berättar en historia från det förflutna, fylld med äventyr och utmaningar. Jag kan bara föreställa mig de erfarenheter som dessa tidiga nybyggare måste ha mött. Ja. Deras motståndskraft banade väg för många som följde efter. Vi kanske borde besöka missionen och fördjupa oss i dess historia. En fantastisk idé. Det skulle vara ett underbart sätt att få kontakt med vårt arv. Lektion 8. Göra en insättning. Du behöver en deposition för att säkra din bokning. Ja, jag förstår. Jag antar att det är en liten summa, eller hur? Exakt. Vi kommer att kräva en liten deposition vid bokning. Det är ganska rimligt. Det säkerställer att båda parter är engagerade. Exakt. Det hjälper också till att förhindra eventuella avbokningar i sista minuten. Jag uppskattar tydligheten. Det gör planering mycket lättare. När insättningen är gjord kan vi fortsätta med arrangemangen utan oro.
Perfekt. Jag ska förbereda de nödvändiga medlen. Låt oss se till att allt är i sin ordning för en smidig upplevelse. Lektion 9. Utforska billiga aktiviteter. Jag skulle gärna vilja höra dina rekommendationer för billiga aktiviteter att göra när du reser. Säkert. Ett av mina favoritförslag är att leta efter gratis vandringsturer i staden. Det låter härligt. Det är ett underbart sätt att utforska samtidigt som man lär sig om den lokala kulturen. Exakt. Ofta leds dessa turer av passionerade lokalbefolkning som delar dolda pärlor. Jag har hört att några av dem till och med ger tips om de bästa matställena. Ja. Det är som att få en gratis insiderguide till staden. Vilket fantastiskt sätt att spara pengar samtidigt som du får en berikande upplevelse. Absolut. Att utforska behöver inte alltid vara dyrt. Låt oss göra det till en punkt att söka efter sådana möjligheter under våra resor. Lektion 10. Hotellhistoria. Bekvämt boende ger en härlig vistelse. Då bra. Jag ser fram emot att utforska hotellets historia medan vi är där. Jag har hört att hotellet har några spännande historier att berätta. Verkligen. Historiska hotell har ofta en charm som moderna anläggningar saknar. Ja. Jag tycker alltid att det är fascinerande att lära mig om människorna som en gång gick i dessa hallar. Och händelserna som kan ha ägt rum inom dessa väggar. Vi kanske kan be personalen om en guidad rundtur i hotellets historia. En fantastisk idé. Det skulle lägga till ett extra lager av njutning till vår vistelse. Här är att avslöja det förflutna samtidigt som du njuter av nuet. Lektion 11. Gångavstånd. Låter härligt. Är det inom gångavstånd från vårt ställe? Nej, det är bara en kort promenad från grannskapets utgång. Det är bra att veta. Jag föredrar att gå framför att köra bil när det är möjligt. Absolut. Det gör att man kan njuta av landskapet och få lite frisk luft. Dessutom är det ett bra sätt att bränna några kalorier innan du njuter av en måltid. Helt rätt. Det är som en förebyggande attack mot skuld. Jag hoppas att alla är lika entusiastiska över att gå som vi är. Jag tvivlar inte på att de kommer att bli det. När allt kommer omkring, vem gillar inte en trevlig promenad? Här är vår härliga promenad och äventyret som väntar oss. Lektion 12. Starkt solljus. Jag måste skrika. Solen lyser så att jag kisar. Verkligen. Det känns som om solen försöker konkurrera med mina solglasögon. Jag tror att jag ska gå ut och leka. Vädret är helt enkelt för härligt för att motstå. En fantastisk idé. Kanske kan vi ordna en spontan lek frisbe. Det låter fantastiskt. Jag kan behöva några träningskast för att undvika att skämma ut mig själv. Var inte rädd. Jag ska ta med min expertis för att säkerställa att vi inte av misstag skadar några åskådare. Jag uppskattar ditt engagemang för allmän säkerhet. Ska vi samla våra redskap? Absolut.
Låt oss ta vara på denna strålande dag innan den försvinner. Här väntar strålande solsken och ännu ljusare stunder. Lektion 13. Utforskning av Grand Canyon. Grand Canyon-området sträcker sig mer än 1 mil på djupet, eller hur? Ja, och det är häpnadsväckande att över 1000 kvadratkilometer blev Grand Canyon National Park. Verkligen. Det är som naturens sätt att visa upp sitt konstnärskap genom erosion över tid. Absolut. Varje lager av sten berättar en historia om miljontals år av geologisk historia. Det är fascinerande att tänka på naturens krafter som format ett så majestätiskt landskap. Jag håller med. Jag kan bara föreställa mig de hisnande vyerna som väntar oss vid kanten. Vi kanske borde planera en vandringsresa för att utforska dess underverk på egen hand. Det låter utmärkt. Jag är sugen på att uppleva dess storhet på nära håll. Låt oss göra det till vårt uppdrag att fånga varje ögonblick med fotografier. Lektion 14. Miljöansvar. Vi måste göra vår del för att hjälpa planeten, eller hur? Jag håller helt med. En enkel sak vi alla kan göra är att minska vår plastförbrukning. Exakt. Det är häpnadsväckande hur mycket avfall som kan ansamlas från engångsplaster. Ja. Jag tror att vi också skulle kunna främja återvinning i våra samhällen. Det är ett underbart förslag. Utbildning är nyckeln till att främja bättre vanor. Och kanske skulle vi kunna anordna ett lokalt städevenemang för att inspirera andra. Jag älskar den idén. Det skulle vara ett roligt sätt att samla folk för en god sak. Dessutom skulle vi få njuta av lite frisk luft samtidigt som vi gör skillnad. Här är för att skapa en renare, grönare planet tillsammans. Lektion 15. Morgonrutin. Det är vettigt. Efter min joggingtur tog jag en snabb dusch för att fräscha upp mig. Ett perfekt sätt att börja dagen på. Det finns inget som liknar känslan av en dusch efter träningen. Verkligen. Det är som om vattnet sköljer bort både svett och trötthet. Dessutom ger det en stund att reflektera över dina träningsmål för dagen. Mycket sant. Jag tycker ofta att jag funderar på min nästa träningsutmaning. Vi kanske kan skapa en gemensam träningsplan för att hålla varandra motiverade. Det skulle jag älska. Ansvarsskyldighet kan göra resan roligare. Absolut. Och vi kan fira våra framsteg med smoothies efteråt. Skål för en hälsosammare livsstil och uppfriskande morgnar. Lektion 16. Kulinariska idéer. Jag har experimenterat med nötkött och italiensk smaksättning på sistone. Det måste jag testa nästa gång. Det låter helt läckert. Det är det verkligen. Smakerna smälter vackert för att skapa en välsmakande maträtt. Jag kan bara föreställa mig doften som flödar genom köket. Det räcker för att göra vem som helst sugen på att dyka ner i en rejäl måltid. Vad mer planerar du att lägga till ditt kulinariska mästerverk? Jag funderade på några rostade grönsaker till nötköttet.
En fantastisk idé. De skulle ge färg och en hälsosam balans till rätten. Ska vi laga mat tillsammans nästa gång? Jag skulle kunna använda en souschef. Lektion 17. Tillbaka till skolan. I september går vi tillbaka till skolan och höstvindarna börjar blåsa. Ja. Det är säsongen då allt känns fräscht och fullt av potential. Oktober för med sig en känsla av spänning, eller hur? Absolut. De växlande löven och svalare temperaturer är uppfriskande. Och låt oss inte glömma förväntan på halloweenfestligheter. Och ja. Jag älskar den kreativitet som kommer med kostymplanering. Vi kanske borde samordna våra kostymer för ett temafirande. Det låter härligt. En duo stjäl alltid showen, eller hur? Verkligen. Nu väntar en rolig höst med lärande och kreativitet. Lektion 18. Blåsiga dagar. Jag fick tillbaka min hatt precis i tid. Träden vajade frenetiskt. Deras grenar svajade och vajade i de vilda vindarna, eller hur? Absolut. Det var som om de deltog i en sorts dans. Jag måste erkänna att synen var både underhållande och lätt kaotisk. Verkligen. Jag förväntade mig hälften att en av dem skulle starta en kongalinje. Det skulle vara ett riktigt spektakel. Gå med oss på träddansfesten. Jag tror att vi kan starta en ny trend inom naturuppskattning. Vem visste att träd kunde vara så underhållande? Naturen har ett sätt att överraska oss, eller hur? Lektion 19. Planera framåt. Det är vettigt. Ska jag boka alla mina boenden i förväg? Ja, jag tror att det skulle vara klokt, särskilt under högsäsong. Jag kan bara föreställa mig hur snabbt platserna fylls upp under semestern. Helt rätt. Det är bättre att säkra dina planer tidigt än att klättra i sista minuten. Jag skulle hata att sluta sova i min bil på grund av brist på reservationer. Ja, det skulle inte vara den perfekta reseupplevelsen. Jag ska ta ditt råd till mig och börja göra dessa bokningar. Excellent. Det gör att vi kan fokusera på att njuta av vår resa utan bekymmer. Här är det smidiga resor och välplanerade äventyr. Lektion 20. Spela tillsammans. Om vi kan spela tillsammans skulle det vara riktigt kul. Absolut. Jag är alltid redo för lite vänskapsmatch. Kanske kan vi ordna en omgång tennis eller badminton. Det låter härligt. Jag har inte spelat på länge. Perfekt. Jag kan redan föreställa mig skratten och lekfulla skämten. Ja. Och jag förväntar mig fullt ut att vinnaren ska glädja sig skamlöst. Naturligtvis. Segraren ska ta alla skryträttigheter. Jag ska träna rigoröst för att säkerställa att jag är mästaren. Må den bästa spelaren vinna. Jag ser fram emot vår match. Lektion 21. Förnybar energi.
Det är en bra poäng. Har du funderat på att använda förnybar energi till ditt hem? Absolut. Det är ett hållbart val som gynnar både miljön och våra plånböcker. Verkligen. Jag tror att solpaneler blir allt populärare. Ja. De kan avsevärt minska energiräkningar och koldioxidavtryck. Jag har till och med hört berättelser om hem som genererar mer energi än de förbrukar. Det är otroligt. Det är som att ha ett personligt kraftverk direkt på taket. Jag måste titta närmare på detta. Det låter lovande. Låt oss utforska möjligheterna tillsammans. Här är en grönare framtid för oss alla. Lektion 22. Muskelåterhämtning. Det är viktigt att ha ledigt 1 eller 2 dagar för muskelåterhämtning. Håller du inte med? Absolut. Återhämtning är lika viktig som själva träningen. Hur förblir du motiverad för att säkerställa att du faktiskt tar de vilodagarna? Jag tycker att det verkligen hjälper att påminna mig själv om hur mycket starkare jag kommer att vara efter vila. Det är en utmärkt strategi. Jag känner ofta skuld för att jag tagit en paus. Jag förstår. Men kom ihåg att även idrottare tar ledigt för att låta sina kroppar läka. Verkligen. Jag kanske borde börja se vilodagar som en nödvändig del av min träning. Ja. Allt handlar om balans, att trycka hårt och sedan ge tid att återhämta sig. Jag ska anta ditt perspektiv. Här gäller starkare muskler och smartare träning. Lektion 23. Tid för dig själv. Och det har varit en utmaning på sistone. Jag känner att jag aldrig har tillräckligt med tid för mig själv. Det är ganska relaterbart. Livet har ett sätt att samla ansvar, eller hur? Verkligen. Jag undrar ibland om jag ska anställa en tidsansvarig för att hålla mig på rätt spår. En time manager låter som en utmärkt investering. Jag betalar dig i kaffe och tacksamhet. Exakt. Jag kanske borde göra intervjuer för tjänsten. Föreställ dig bara CVT, expert på hantering av tidslöseri och förhalning. Jag skulle säkert anställa den som säger sig ha behärskat balanskonsten. Det är en avgörande färdighet. Vi kanske borde brainstorma sätt att skapa mer personlig tid. En fantastisk idé. Låt oss skapa en plan för att prioritera oss själva mitt i kaoset. Lektion 24. Sociala medier. Jag håller med. Deras användning av sociala medieplattformar är lovvärt. Absolut. Det kan vara ett kraftfullt verktyg för anslutning och kreativitet. Verkligen. Vissa människor lyckas inspirera tusentals med bara ett enda inlägg. Ja. Det är fantastiskt hur ett foto kan utlösa en rörelse eller en trend. Jag undrar ibland om jag någonsin skulle kunna skapa innehåll som resonerar så mycket. Man vet aldrig förrän man försöker. Kanske har du en dold talang som väntar på att bli upptäckt. Jag kanske borde börja dokumentera mina äventyr. Ett inlägg i taget. Det låter som en bra plan. Dina erfarenheter förtjänar att delas.
Här är att omfamna världen av sociala medier med entusiasm. Lektion 25. Hantera konflikter. Några råd för att hantera konflikter effektivt. Jag tror att det är bäst att ta itu med dem snabbt och diplomatiskt. Det är ett utmärkt råd. Att undvika konflikter förvärrar ofta situationen. Exakt. Det är som att låta en liten eld växa till ett rasande inferno. Jag skulle mycket hellre släcka lågorna tidigt. Ja. Öppen kommunikation är nyckeln till att lösa missförstånd. Jag kanske borde öva på mina diplomatiska färdigheter. Börja med mindre meningsskiljaktigheter. En fantastisk idé. Det är ett bra sätt att bygga upp förtroende för konfliktlösning. Här ska vi tackla våra olikheter med nåd och förståelse. Lektion 26. Tidy closet. Det känns bra att ha en städad garderob, eller hur? Absolut. Det är något tillfredsställande med organiserade utrymmen. Definitivt. Det minskar stressen och gör det så mycket lättare att hitta saker. Ja. En skräpfri miljö leder ofta till ett stökigt sinne. En gång organiserade jag min garderob och hittade kläder jag hade glömt. Det är alltid en härlig överraskning. Det är som att shoppa i sin egen garderob. Jag borde göra det oftare. En städad garderob kan till och med inspirera till nya outfit-kombinationer. Verkligen. Vi kanske borde ha en garderobsorganisationsfest. Jag älskar den idén. Tillsammans kan vi skapa ett stilfullt och fridfullt utrymme. Lektion 27. Sevärdheter i närheten. Ja, det är bara några kvarter bort, vilket gör det otroligt enkelt att hitta och komma åt. Det är fantastiskt. Jag föredrar att gå framför att köra bil när det är möjligt. Helt rätt. Att gå gör att man kan absorbera atmosfären i grannskapet. Absolut. Det är ofta under promenader man upptäcker härliga överraskningar. Jag håller med. Några av de bästa upplevelserna kommer från oväntade omvägar. Låt oss lova att utforska dessa få kvarter tillsammans och se vad vi kan hitta. Jag är exalterad. Kanske stöter vi på ett charmigt café eller en butik. Åh, jag hoppas det. En härlig behandling skulle göra vår resa ännu roligare. Här är vårt lilla äventyr precis runt hörnet. Lektion 28. Motell vs hotell. Ett motell har vanligtvis bara en eller två våningar, medan ett hotell vanligtvis har många våningar. Verkligen. Det är fascinerande hur dessa boenden skiljer sig i struktur och bekvämligheter. Ja. Jag uppskattar den mysiga känslan av motell, nästan som ett hem hemifrån. Absolut. Bekvämligheten med att parkera precis utanför ditt rum är ganska tilltalande. Jag måste erkänna att jag njuter av att rulla min resväska direkt in i mitt rum utan att navigera i en labyrint. Det är en klar fördel. Samtidigt erbjuder hotell ofta en lyxigare upplevelse.
Helt rätt. Det är som att kliva in i en större värld fylld med alternativ. Kanske borde vi uppleva båda typerna av boende på vår nästa resa. Det låter som en härlig plan. Variation skapar alltid spänning till resor. Lektion 29. Boutiqueförhoppning. Tja, denna butik har unika och fashionabla design som verkligen sticker ut. Verkligen. Varje del verkar berätta sin egen historia, vilket är ganska spännande. Jag känner ofta att handla i en butik är som att ge sig ut på en skattjakt. Absolut. Du vet aldrig vilka härliga överraskningar du kan upptäcka. Dessutom förhöjer den personliga touchen från personalen ofta köpupplevelsen. Ja. De kan erbjuda stylingtips som gör hela skillnaden. Jag hittade en gång en spektakulär klänning i en butik som blev en konversationsstartare. Det är det fina med unika mönster. De kan utlösa förtjusande interaktioner. Låt oss göra det till en punkt att besöka denna butik tillsammans. Lektion 30. Utforska i närheten. Ja, det är bara några kvarter bort, vilket gör det enkelt att hitta och komma åt. Det är utmärkta nyheter. Jag föredrar att gå framför att köra bil när det är möjligt. Helt rätt. Det gör att man kan njuta av atmosfären i grannskapet. Exakt. Dessutom är det ett bra sätt att upptäcka dolda pärlor längs vägen. Jag håller med. Ibland hittas de bästa upplevelserna utanför allfartsvägarna. Låt oss lova att utforska dessa få kvarter tillsammans och se vad vi kan hitta. Jag är exalterad. Kanske hittar vi ett pittoreskt café eller en charmig butik. Åh, jag hoppas det. En härlig behandling skulle göra vår promenad ännu roligare. Här är vårt lilla äventyr precis runt hörnet.